3282, antalet anställda en av tio i ett företag 10 år efter det att företaget startades, beskrivs av funktionen. Så har vi en av tio är lika med 80 ruten ur 10. Bestäm och tolka en prim 4. Så har vi en prim först, t är lika med. Om vi ändrar den här till en av t är lika med 80 multiplicerat med t upphöjt till en halv. Så får vi 80 multiplicerat med en halv multiplicerat med t upphöjt till negativ en halv. Alltså om vi förkortar ännu mer eller förenklar så har vi 40 dividerat med roten ur t. Ett. En prim t. Så en prim 4 är 40 dividerat med roten ur 4 är lika med 20. Därför 40 dividerat med 2 är 20. Och det är 20 personer per år. Så vad betyder 4 då? Det är 4 år. Okej? Så ja, 4 år efter har antalet anställda har antalet ökat med ökat med 20 personer per år. Och det var väldigt bra, egentligen. Mm. 4 år efter bara. Och det har redan hastighet 20 personer per år. Det måste vara, företaget måste vara gå bra för långt.